Frågeord. Vem? Vems? Vart? Vilken? Vilket? Vilka? Vem? Vem är din lärare? Vem vill följa med till fiket? Vems? Vems nycklar är det här? Vems mobil ringer? Vart? Vart ska du åka? Vart går du efter skolan? Vilken? Vilken buss går till centrum? Vilken dag är det idag? Vilket? Vilket land kommer du ifrån? Vilket datum är det idag? Vilka? Vilka elever talar engelska?